Ja, shalom vänner. Profetisk uppdatering 27 mars 2024. Jag har två artiklar som jag kommer utgå ifrån. Det första handlar om Israel, det andra handlar om en ledarskapskonferens nyligen. Men på sajten med Israel för fred står en artikel, om ni vill läsa hela så ligger den ute där. IDF har gjort mer för att skydda civila än någon annan militär styrka i historien. Andelen civila offer på Gazaremsan är historiskt låg för modern urban krigföring. Det finns inga bevis för att Israel har utfört urskillningslösa bombningar eller riktat in sig på civila i Gaza. Inte en enda aktion, skrev John Spencer för några dagar sedan. John Spencer är chef för Urban Warfare Studies vid Modern War Institute vid West Point, USA:s främsta militärakademi. Israel har ringt över 70 000 direkta telefonsamtal, skickat över 13 miljoner SMS och lämnat över 15 miljoner förinspelade röstmeddelanden för att varna civila och att be dem lämna stridsområdena. Meddelandena innehöll också information om var de civila skulle evakueras och vilken väg de skulle ta. IDF skickade ut drönare med högtalare och släppte ner gigantiska fallskärmshögtalare som började sända till civila att lämna stridsområden när de slog i marken. De tillkännagav och verkställde dagligen pauser i alla operationer för att civila som är kvar i stridsområden ska kunna evakueras. Ja, det förstår ni. Det här är sanningen. Sanningen från Gaza. Och den vill vi sprida. Jag läser inte hela artikeln, jag läser bara ett utdrag här. Dessa åtgärder var effektiva. Israel hann evakuera upp till 85% av stadsområdena i norra Gaza innan de hårdaste striderna började. Detta stämmer faktiskt överens med min forskning om urban krigföringshistoria som visar att oavsett insatser stannar cirka 10% av befolkningen kvar. När kriget rasade började Israel släppa sina militära kartor till civila så att de kunde genomföra lokala evakueringar. Inte heller har detta någonsin tidigare gjorts i krig. Under mitt senaste besök i Khan Yunis på Gazaremsan och IDFs Civil Damage Mitigation Unit i södra Israel observerade jag att armén började använda dessa kartor för att varje dag kommunicera var IDF skulle operera, så att civila i andra områden kunde hålla sig borta från fara. Jag såg att IDF till och med spårade befolkningen i realtid ner till en radie av några kvarter med hjälp av drönar och satellitbilder och mobiltelefonnärvaro och bedömningar av byggnadsskador för att undvika att träffa civila. Ja, här är en forskare alltså som vet vad han talar om. Han har alltså varit där på plats. Han har sett hur IDF arbetar. Och de har alltså gjort allt, precis allt, för att skydda civila från att träffas, bli skadade eller dödade. Det här är så som Israel är och fungerar. Och det vet vi som känner landet och folket. Det här är Israels mentalitet. Och som jag har sagt förut ett antal gånger, IDF, alltså Israels försvarsmakt, har den högsta moralen av alla arméer i hela världen. Och det vet alla höga militärer.
Det sprids ibland lögner, men det avslöjas ganska snabbt att det inte är sant. Och jag vill inte ens nämna vissa sådana lögner, för det är så sjukt och det är redan avslöjat och bekänt att det var lögn. Så det lämnar vi därhän. Och här får vi också del av på Telegram med Amir Sarfati, som vi översätter i Parousia Mission, kan man få del av på svenska då. Vad som händer, allt som han lägger ut. I princip, inte kanske precis allt, men väldigt, väldigt mycket av det Amir lägger ut på Telegram. Och det är videor och det är bildbevis där vi får ta del av just det här i Gaza. Hur IDF arbetar och övriga militärer och säkerhetspoliser och allt vad det är i Israel. Ja, så... Det är så bra att sanningen får komma fram. Så en artikel i Världen idag, 26/3. Newine rustade kristna ledare för stormiga tider, manar till gudsfruktan. Konferensen inleddes redan på torsdagskvällen med en samling i Pingstkyrkan i Huskvarna. På fredagen och lördagen fortsatte man i Kungsportskyrkan. För att tillbe Jesus, lyssna till undervisning och ha gemenskap samlades i helgen ett 100-tal deltagare på Newines ledarkonferens i Huskvarna. Man kan inte leva i gudsfruktan och människofruktan samtidigt, så en av talarna, John E. Thomas, och utmanade åhörarna att leva fria från människofruktan. Ja, det vore bra. Kungsportskyrkan, det är ju den här omtalade kyrkan som har tikva. En efterapning av yoga. Ersättning för yoga, säger man. Bara det att man använder bibelord istället. Men att citera bibelord, utvalda bibelord, det gör man ju i det okulta också. Så att, och de som har varit i New Age tar inte del av detta. Och ni som har följt oss länge vet att... Karin Jansson i sina nyhetsbrev och jag i mina Olins funderingar skrev om tikva. Janne hade följt upp manna, så han var inte engagerad just i den saken. Men Karin och jag gick igenom alla tikva-instruktörer och det visade sig att vara även New Age-are. Alltså på heltid. På heltid inom New Age och nyandlighet som reste i kyrkorna. Och hade tikva. Ja, så är det med det. Det förkastar vi helt enkelt. Det hör inte hemma i kyrkor. Och det är väl kanske en kassako. Men ja, pengar. Vi vill inte ha del av sånt i alla fall. Och vi varnar för det. Jag var en konferens med Q5. Grundaren Alan Hirsch. Projekt 100 rörelser, 100 movements, 5Q heter det. Att återaktivera den ursprungliga intelligensen och kapaciteten i Kristi kropp. Så vi förstår att 5Q har med IQ att göra. Alan Hirsch är en av grundarna av Movement Leaders Collective, alltså en ledarskapsrörelse, samt grundade Forge Mission Training Network, en någon slags missionsträningsnätverk, och 5Q Collective. Allan, känd för sitt innovativa förhållningssätt till mission och tankeledarskap, är mycket eftertraktad rörelsestrateg för ledare, kyrkor och samfund över hela västvärlden. I boken 5Q gör Alan Hirsch en djupdykning ner i den kristna tjänstens femfaldiga typologi så som den uttrycks i Efeserbrevet 4. Med djupsinnig teologisk och kulturell insikt såväl som innovativ erfarenhet förändrar Hirsch återigen inte bara samtalet utan också sättet på vilket vi mäter och förstår kallelse, kyrka, ledarskap och organisation.
Ja, när jag kom så här långt så tänkte jag, det här påminner väldigt mycket om Emergent Church. Och Emergent Church-pastorer känner vi ju till som har vinglat ut i New Age, som Brian McLaren och Rob Bell till exempel, universalisten. Som har slutsats som pastor och ägnar sig åt New Age. Brian McLaren kan ju bara säga att han brukar ju ha den här The Goose Festival och jag var inte inne så nyligen, men för några år sedan så var jag inne och såg där, och det var ju väldigt intressanta föreläsningar då av New Age-are om seanser och lite blandat så. Men jag fortsätter läsa här. Från nätet då. Jesusrörelser har historiskt förändrat världen eftersom de har transformativ energi och har en katalytisk inverkan på samhället. Rörelser påverkar samhället på alla nivåer eftersom de initierar sociala, andliga och systemiska förändringar och väcker fantasi och innovation. Kyrkan har gradvis blivit mer som en institution än en rörelse och är sällan den världsförändrande, transformativa rörelse som Jesus tänkt sig. Vi behöver återerövra och ombilda kyrkan som en Jesusrörelse, förstå och tillämpa rörelsetänkande på alla nivåer i vårt ledarskap och våra organisationer. Varje Jesusrörelse består av sex element av rörelse-DNA, inom parentes MDNA. Jag läste lite här om de här kurserna. 5Q, utbildningskurser. På 5Q Collective tillhandahåller vi verktyg, utbildning och resurser kring APEST för individer och organisationer för att låsa upp och aktivera deras latenta rikespotential. APEST, det står för APEST på engelska, som är apostel, profet, evangelist, herde och lärare. Apostle, prophet, evangelist, shepherd, teacher. Apest. Vi tror att vi alla har en del att spela i Kristi kropp som lärjungar. När vi är tillsammans i gemenskap har vi potential att växa in i Kristi fullhet. Aktivera rikespotential inom oss, både individuellt och kollektivt. APEST står för den apostoliska, profetiska, evangelistiska, herde och undervisningsintelligensen som Jesus gav till sin kropp. På 5Q Collective tillhandahåller vi verktyg, utbildning och resurser kring APEST för individer och organisationer för att låsa upp och aktivera deras latenta rikespotential. Ja, just det, det stod igen där. Ja. Hela anledningen till att vi finns är för att öka medvetenheten och tillämpningen av APEST, tjänstegåvorna. Och där kan man tydligen alla hitta sin tjänstegåva, så alla kan hitta en tjänstegåva. Vårt uppdrag är att utrusta, mogna och mobilisera kyrkan för att skapa världsomvandling genom rörelsedynamik. Lås upp din MDNA-potential nu. Fördjupa dig i rörelsetänkande och praxis med våra exklusiva MDNA-toolkits. Toolkits. Dessa verktygssatser
är utformade för att berika, utrusta och vägleda och är din nyckel till en transformerande upplevelse för dig och ditt samhälle. Missa inte denna unika möjlighet att öka din rörelse. När vi har skickat verktygssatserna till dig kan du fortsätta prenumerera för att få information om framtida evenemang och resurser för hela samhället. Ja, det här är på denna hemsida då med Alan Hirsch och New Wine då, som undervisar i New Wine, och det är inte första gången. Få rörelse ur ditt huvud och in i din kyrka, skriver Alan Hirsch. Processen mot förnyelsen av den apostoliska rörelsen. Har vi olika punkter, vi tar punkt 1. Börjar med insikten att den institutionella fantasi som dominerar vårt tänkande har fört oss till detta kritiska ögonblick. De rådande formerna som det härrör från den europeiska erfarenheten är oupplösligt förbundna med kristenhetens tankesätts historia och hegemoni. I detta paradigm, är viktigt ord, paradigm, för det är vad det är, ett paradigm, är Konstantin fortfarande i praktiken vår fantasis kejsare. Han berättar fortfarande för oss hur vi ska tänka på oss själva som kyrka. Ansiktet är olyckligt här eftersom han har kommit till den nykterfulla insikten att det som har fört oss till denna punkt helt enkelt inte har resurser att vägleda kyrkan in i 2000-talet. Det är slutet på vägen för den konstantinska kyrkan, och resan till lärande börjar med att se problemet i dess skarpaste termer. Ja, det här låter ju väldigt likt Emergent Church-pastorerna. Det får man ju lov att säga. Liberal teologi kan vi säga. Men vi fortsätter punkt 2 här. Den andra frasen innebär att avsätta Konstantin och börja ombilda kyrkan som missionsrörelse. Detta är ett fundamentalt paradigmskifte som förändrar hur vi ramar in eller förstår det som tidigare var bekant. Detta innebär att anamma tron på kyrkans framtid på något sätt är en förenad med att återställa sin medfödda rörelseetos och leva in i den. Detta är inte en silverkula, snarare ger det oss en silverfantasi. Och fantasi är där allt börjar. Ja, det här är lite slukt kan man säga. Men det är ganska typiskt dessa. Att man liksom, man tar två extrema exempel. Antingen tror du se eller också tror du så. Ja, du tror som Konstantin har det. Jag vet inte hur många som av oss som ens vet annat än att han gjorde kristendomen till en politisk religion kan man säga. Och det är ju knappast det som vi lever i, vi som följer Jesus. Så att det kan vi ju kasta i soptunnan. Men detta är ju typiskt så. Antingen är du religiös som Konstantin, eller också är du med i det här nya. Så brukar det låta. Finns inget däremellan. Nej. Och så har de hållit på i alla år. Ulf Ekman körde samma stil. Han förlöjligade alla som tror att Gud tillåter faktiskt sjukdom och prövningar och lidande av olika slag. Och då så sa han lite hånfullt: en del tror att Gud kastar sjukdomar på folk. Men han menar ju då att Gud istället alltid vill hela alla. För han är ju god. Han är ju en god far. Och det är klart att den som inte blir hela då måste ju vara fel på tron då. På din tro. Så tar man alltså två extrema uttalanden. Två extrema
djupa diken. Och däremellan finns det inget. Inte i deras värld. Nej. Men vi går ju på vägen vi. Så vi håller ju inte på i deras diken. Så att det blir lite konstigt om man säger så. Punkt 3. Sedan innebär det att vi inser att alla rörelsepotentialer faktiskt är latenta inom kyrkan. Med andra ord finns vår framtidsfrön redan i nuets sköte. Ett annat sätt att säga detta är att makrokosmos redan finns i mikrokosmos. Potentialen för helheten finns redan i den minsta enheten. Vi behöver inte importera svaren. Vi måste helt enkelt inse att Jesus redan har gett oss allt vi behöver för att få jobbet gjort. Jaha. Och vi som har trott det, levt med i 30 år att Gud leder steg för steg och han har minsann inte talat om mer än ett steg i taget och ibland har han överraskat otroligt. Ja. Men vi kommer också att behöva ta bort alla de många rörelsemördare. Hörde ni? Rörelsemördare. Det kvarvarande delen av kristendomens tänkande som finns i vår teologi, vårt tänkande och vår praxis som effektivt undertrycker eller minskar kyrkans medfödda rörelseförmåga. Detta kräver beslutsamhet och vision. Jag är säker på att det kan göras men inte utan ansträngning. Att omforma systemet som rörelse. Jag får en märklig känsla här att det är vi som kallas rörelsemördar. Är vi rörelsemördar? Oj, oj. Ja, då är man nog rörelsemördare om man prövar och prövar allt utifrån bibelordet och förkastar allt som inte stämmer med Bibeln. Och som människor hittar på, då är man nog rörelsemördare, för det förstår vi. Så alltså, alla norrbyggen som vi förkastar då, ja då får vi gärna kallas rörelsemördare. Vi är jätteglada när vi kan skjuta ner pyramider för dem. Punkt 4. Det fjärde elementet i diagrammet är den fullt födda, här kommer det ser ni, fullt födda apostoliska rörelsen. Oh, ser man. Nyapostoliska reformationen alltså. Så finns något diagram där som jag inte har haft med här. Diagrammet visar att rörelser är otroliga fertila kulturer som kan generera och upprätthålla alla typer av innovativa, inkarnationellt kontextualiserade kyrkoformer. Rörelser kan innehålla flera modeller, är medfödda reproducerbara och kan ge bred effekt. Observera därför att existerande form av kyrka också är en mycket del av rörelsen, men nu är det inte den enda formen, dess monopol är brutet. Ja, hur gick det till? Ja, det kanske skedde när folket sov, eller församlingen sov. Matteus 13:24. En annan liknelse framställde han, alltså Jesus, för dem. Himmelriket är likt en man som sådde god säd i sin åker. Men då folket sov kom hans ovän och sådde ogräs mitt ibland vetet och gick sedan sin väg. När nu säden sköt upp och gick i ax visade sig också ogräset. Är det så, mina vänner, att ogräset börjar synas lite överallt? Det är nästan som man kan tycka det, ja. Och du kan betala för att gå kurser.
Introduktion till 5Q. Och nästa steg är APEST. Du ska hitta vilken titel just du ska ha. Individuell resultatkurs kommer sen. Den här kursen hjälper ditt team att tillsammans bearbeta resultatet av APEST. Dynamisk teamkurs kommer sen. Bedömningen och börja utveckla färdigheterna för att använda dessa resultat för att fungera bättre som ett team. Och sen kommer kyrkans integrationskurs. Mm. Fantastiskt erbjudande. Förstod ni något av denna rappakaljan? Nej, vi har nog för lågt IQ. Men det vi i alla fall förstår det är att de vill föra in apostoliskt ledarskap. Alltså pyramiden, nyapostoliska reformationen. Det är vad det handlar om. Och då vet vi exakt vad de vill. De är övermåttan höga apostlarna och profeterna ska lägga allt under sig i denna, ja, i den falska ödmjukhetens namn måste man ju i ärlighetens namn säga. Och pyramidbygget med det så kallade apostoliska ledarskapet beskrivs i Bibeln här till exempel i Predikaren 5 och 7. Om du ser att den fattige förtrycks och att rätt och rättfärdighet i landet kränks, så bli inte förvånad över detta. Ty hög vakar över hög och andra höga över dem båda. Ser ni pyramiden? Visionen för New Wine är lokala församlingar som förändrar nationer. Mm, det är inga dåliga visioner. Och därför har vi de senaste åren bland annat bjudit in Alan Hirsch, Rick Robinson med flera från 5Q till våra ledarkonferenser, säger man på New Wine. Och Rick Robinson är föreståndare för 5Q Collective. Hirsch är en av spjutspetsarna och inspiratörerna i New Wine, sa John Derneborg på konferensen i Vallhamrakyrkan 2019. Och en annan som har talat på New Wines konferens och inspirerat är Bill Johnson från Bethel Church. Alan Hirsch är övertygad om att de nedärvda formlerna för att växa Kristi kropp inte fungerar längre. Och istället för att förlita sig på något reviderade lösningar från det förflutna ser han en vision av kyrkans framtida tillväxt komma till stånd genom att utnyttja kraften från den tidiga kyrkan. En rörelse som växte från så få som 25 000 anhängare år 100 efter Kristus till 20 miljoner 200 år senare. Liknande meteorisk tillväxt har också registrerats i historien och finns för närvarande i många apostoliska rörelser över hela världen idag. Hur gör de det? I boken The Forgotten Ways, alltså de glömda vägarna, föreslår begreppet apostoliskt geni som ett sätt att förstå vad som fick kyrkan att uppleva exponentiell tillväxt och inverkan vid olika tidpunkter i historien och tolka det för användning i vår egen tid och plats. Från den teologiska grunden till den praktiska bla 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 bla. Bob Robinson varnar i en artikel. Det finns varningar för detta. Man säger att denne Hirsch har gått under radarn för många, men han har ganska stort inflytande. Bob Robinson, bara ett par meningar. APEST förringar vikten av undervisning. APEST förringar vikten av, alltså biblisk undervisning. Är vi förvånade? Det andra är exegetiska problemet med APEST är att de väljer att ignorera Nya Testamentets insisterande på att undervisning är central för lärjungaskap. Jo då, vi vet, det är så i de här sammanhangen.
Pulpit and Pen skriver. Alan Hirsch är en australisk missiolog, alltså han håller på med mission, vet inte riktigt vad det heter på svenska, just det ordet, som har starkt influerat kyrkorörelsen, missionskyrkorörelsen. Han är grundaren av Forge, författare till många böcker och adjungerad professor vid Fuller Theological Seminary. Han har arbetat med Christianity Today, alltså kristenhet idag, och har pratat med J.D. Greer, Tim Keller och Danny Aikin. Den här killen har gjort bra ifrån sig att flyga under radarn samtidigt som man har haft stort inflytande på den moderna synliga kyrkan. I en oroande artikel skriven av Hirsch har rubriken Bekräfta tron på den ene. I början av den här artikeln listar han några av hans influenser som inkluderade Paul Tillich, liberalteolog, Carl Jung, en panteistisk, postmodern, ja vad är han, filosof, någonting sånt där. Carl Jung. Han är alltså panteist. Tror att Gud är allt. Eller allt är Gud. Och Joseph Campbell, som hävdade att Gud är en metafor. Vad mer är att Hirsch har sagt några angående, saker angående om förhållandet mellan helighet och världen. På sidan 46 i sin bok Untamed, otämjd, skriver han. Jesu helighet verkade som är en förlösande missionell världsomfattande helighet. Ja, det var slutcitat där. Här kommer det som kanske är det mest avslöjande om Alan Hirsch. Förordet till boken är skrivet av ingen mindre än New Age-inspirerade Leonard Sweet. New Age-are. Det var det jag såg när jag kollade upp den här boken på nätet. Leonard Sweet skriver: Hirsch har upptäckt formen som låser upp det kyrkliga universums hemligheter som Einsteins enkla former låste upp det fysiska universums hemligheter. Det finns några böcker som är bra nog att läsa till slutet. Det finns bara få böcker som är bra nog att läsa till tidens ände. The Forgotten Ways är en av dem. Ja, jag citerar här undervisning från våra temadagar Männens tid. Jag hade med detta. Leonard Sweet, en av ledarna inom Emergent Church, skriver i sin bok Quantum Spirituality. Quantum Spirituality, det är alltså New Age. Kraften i smågrupper är deras förmåga att forma lärjungar för att få folk in i fasen med ett Kristusmedvetande och att bli sammanlänkade med varandra. Är det någon som tycker att det här snarare låter som New Age? Ja, just det. Kristusmedvetande, det är typiskt New Age. En New Age-term. Insikten att allt är Gud och Gud är i allt. Och Sweet talar om nya ljusets ledare som har rätt uttydning av evangeliet. Och man brukar kalla det ett nytt evangelium. Och det var förresten Brian McLaren som förnekar att Jesus dog en ställföreträdande död och menar att Gud är inte blodtörstig och andra hädelser, kan jag säga. Det finns mycket som han har uttalat. Jag har tagit med det tidigare i en profetisk uppdatering. Jag tror att New Wine får se upp här. Det kan visa sig att New Wine leder till New Age fullt ut. Den som vill ha mer information om Leonard Sweet kan lyssna på Warren B. Smith. Hans undervisning, Warren Smith, en underbar, frälst, härlig
predikant, förkunnare som själv var djupt inne i det okulta och känner mycket väl till den här Leonard Sweet och har varnat mycket för honom. Så kan man se olika kommentarer under den här boken. Brian McLaren skriver, författare till en ny sorts kristendom och ett nytt evangelium. The Forgotten Ways är värt bokens pris bara för diagrammen i kapitel 3. Jag känner likadant för hans insikter om rörelser senare i boken och vartannat kapitel har den sortens rika insikt och inspirerande utmaning som vi har kommit att förvänta oss av Alan Hirsch. Eddie Gibbs, medförfattare till Emergent Churches. Det är uppfriskande att läsa en bok relaterad till den missionella kyrkan som ger teologiskt djup i kombination med kreativt tänkande. Ellen Hirsch återupprättar de väsentliga kopplingarna mellan kristologi, missiologi och ekklesiologi. The Forgotten Ways hjälper till att rädda begreppet kyrka från klorna på kristendomen. Frigör den att bli en dynamisk rörelse istället för en döende institution. Jag tycker det låter ganska som New Age-författare brukar uttrycka sig, eller hur? George G. Hunter från Asbury Theological Seminary. Alan Hirsch har rätt. Många av de mer lovande nya sätten att göra kyrka idag är inte riktigt nya utan snarare en återhämtning av vad våra föregångare en gång visste. Insikter som en gång bildade och informerade betydande kristna rörelser som deras efterföljare glömde. Hirschs modell av emerging missional kyrka kommer att hjälpa många kyrkor att återhämta sig från sin långa natt av minnesförlust. Det var Asbury-väckelsen, vet ni, Asbury University, universitetet Asbury-väckelsen som försvann. På ett visst datum upphörde väckelsen som man bestämde och naturligtvis var den kopplad till katolska kyrkan. Ignatius av Loyolas övningar och nyapostoliska reformationen. Tidningen Dagen skrev i maj 2018. Teolog, kristendomen kan utrotas inom en generation. Missionell rörelse, inte nödvändigtvis institutionaliserad kyrka. När teologen och författaren Alan Hirsch talar om mission framhåller han de första kristna som föredömen. En förutsättning för att vi ska likna dem är att alla tjänstegåvor kommer i funktion. Har Gud sagt att kristendomen, kristen tro och kristna kommer att utrotas i sitt ord i Bibeln? Nej, däremot är vi varnade för ett stort avfall. Vi skickades för många år sedan på 90-talet till Global Leadership Summit, global ledarkonferens med Bill Hybels. Det var från där vi i den missionsorganisationen där vi var anställda. Och det var för att vi skulle då få indoktrineras i detta fantastiska cellbygge, cellgruppsbygge. Eller fängelsecellbygge skulle jag hellre kanske kalla det. Bill Hybels, ja. Han lärde ut pyramidbygget, cellkyrkostrukturen eller G12, företagstänk och affärsverksamhetskyrkan in i pingströrelsen och andra kyrkor, andra samfund. Och han ropade ut då, minns jag mycket väl, kyrkorna kommer att dö ut, och det var inom några få år. Om ni inte gör något nu, allt för att sälja sitt eget företagskoncept hämtat från Peter Drucker, globalist, mystiker och företagsguru, som var mentor till Bill Hybels och Rick Warren i många år.
På konferenserna undervisar allt ifrån namnkristna, ateister och new age-sympatisörer. De undervisar alltså kristna ledare om ledarskap. Och det enda de här har gemensamt är att de är enormt kända och enormt rika. En del är företagare, andra är höga politiker eller direktörer. Men allt det de har gemensamt är att de är i denna världen då väldigt rika och kända, välkända. Samma mentor då som Rick Warren hade jag. Och Rick Warrens trebenta stor, det är ju New World Order. Den nya globala världsordningens nya ordning i politik, religion och ekonomi. De tre benen. Läs Uppenbarelseboken 13. Och vad skulle de ha gjort då när de ropar ut detta, både Ellen Hirsch och tidigare då Bill Hybels? Ni kommer att dö ut, kyrkorna kommer att dö ut. Siffrorna och medlemskapen minskade i många kyrkor. Och vad de skulle ha gjort, de skulle ha visat dessa kötsliga förstå sig på att öppna sin bibel. Det är vad de skulle ha gjort. De kristna ledarna, pastorer och allt vad de var. Jesaja 30 och 15. Ty så säger Herren, Herren, Israels helige. Om ni vänder om och är stilla, ska ni bli frälsta. Genom stillhet och förtröstan blir ni starka. Men ni vill inte. Ni säger, nej, på hästar tänker vi fly eller rida åstad. Därför ska ni också fly. På snabba hästar tänker vi oss av. Därför ska också era förföljare vara snabba. Och hästar i det profetiska ordet står ju för mänsklig kraft och styrka. Och dessa kristna ledare borde också öppna sin bibel. Men det gjorde de tydligen inte, för då hade de aldrig följt dessa falska lärare. Och nu arbetar många förgäves med ett bygge som kommer att raseras och utplånas. Gud gav Zakaria en uppenbarelse genom en syn. Vi läser i Zakaria 4 från vers 4. Och jag frågade ängeln som talade med mig, vad betyder dessa min herre, alltså den uppenbarelsen han såg då. Ängeln som talade med mig svarade, förstår du inte vad det betyder? Nej min herre, sa jag. Då sa han till mig, detta är Herrens ord till Zerubabel. Och Zerubabel här, i sammanhanget, var alltså en förebild på Messias. Inte genom styrka, inte genom kraft, utan genom min ande, säger Herren Sebaot. Eller som det stod i den gamla bibelöversättningen 1917. Inte genom mänsklig kraft eller styrka ska det ske, utan genom min ande, säger Herren Sebaot. Härskarornas Gud betyder Sebaot. Vem är du, du stora berg? Berg. Här har vi pyramiden, den globala jättepyramiden. Inför Zerubabel ska du förvandlas till jämn mark. Ty han ska föra fram slutstenen medan man ropar nåd, nåd över den. Och Herrens ord kom till mig, han sa, Zerubabels händer har lagt grunden till detta hus. Hans händer ska också göra det färdigt. Och du ska förstå att Herren Sebaot har sänt mig till er. Vem är grunden som är lagd? Jo, det är Jesus Kristus. Är grunden som är lagd och som ingen kan ändra eller lägga till eller ta ifrån. Grunden är redan lagd. Det är Messias Jesus som bygger sin församling. Och som slutför det han har påbörjat. Inte dessa människor. Berget här, som jag sa, den globala pyramiden, som alla dessa narapostlarna bygger med ekumeniken under påven. Guds verk och Guds församling byggs inte med Q5 eller IQ, G12 och självutnämnda apostlar och profeter eller vilka titlar de än tar sig. Orden i grundtexten i Zakaria betyder att Guds verk inte byggs med makt och rikedom,
välstånd eller arméer, mod eller dristighet. Guds verk byggs inte med mänsklig kraft eller energi. Hälsa Sverigebönen och 24-bönen med sin eländiga Sjöbergenlära som enbart leder till högmod. Att inta i samhället positioner. Guds ord säger att det sker inte genom deras tillvägagångssätt överhuvudtaget. Och hälsa alla herraväldesnördar eller dominionister som tror att de har makt att skrika ned andefurstar och väldigheter så att det ska kunna bli väckelse, en jätteväckelse. De befaller helt i onödan, för Gud är inte med dem. De missbrukar Guds namn. Psalm 127 från vers 1. En vallfartssång av Salomo. Om inte Herren bygger huset är arbetarnas möda förgäves. Om inte Herren bevarar staden vakar väktaren förgäves. Förgäves stiger ni tidigt upp och går sent till vila för att äta det bröd ni slitit för. Detta ger han åt sina vänner medan de sover. Läser i Judas brev 1 och vers 3. Mina älskade, fastän jag är mycket ivrig att skriva till er om vår gemensamma frälsning, finner jag det nödvändigt att skriva till er och uppmana er att fortsätta kampen för den tro som en gång för alla har överlämnats åt det heliga. Om du har fått en biblisk och sann tro i ditt liv, håll fast vid det. Och håll dig till bibelordet. Strunta i paradigmskiften. Nytt medvetande tillstånd ska vi inte ens vara i närheten av. Kasta det bort. Nytt evangelium och ny kristenhet, det är falskt. Nya apostlar och profeter. Högmod. Högmods apostlar och profeter. Strunta i allt det där. Guds verk byggs av Guds ande, den helige ande, och det byggs helt enligt bibelordet. Det är det viktiga det. Det är det vi ska hålla oss till, och allt detta andra, det kan man faktiskt kasta i skräpkorgen. Jag skulle vilja säga att som Paulus skriver att bokstaven dödar men anden ger liv. Och dessa New Wine-inspiratörer, de står för bokstaven som dödar. Det är dött, stendött, precis som denna gamla cellkyrkostruktur och pyramid är stendöd. Men anden ger liv. Låt dig ledas av Guds ande och håll dig till bibelordet. Låt Gud leda. Det gör vi. Vi håller oss till bibelordet, så struntar vi allt det här. Om de kallar oss rörelsemördare, då får de göra det. Jag har ingen video med idag, för det här är ganska långt ändå. Så med detta önskar jag er Guds välsignelse och shalom.